Jag sa det. Ja, du såg. Jag tänkte spontant. Jag såg dig i skuggan. Lol, I am busted by myself. Nej, men jag tänkte fråga, ska vi köra igång en vlogg här? Ja! Folket vill ha mer Paris-vloggar. Vi måste lyda dem. Så, hej allihopa. Hej. Hej. Nu är vi på väg till Le Pechoir, som är en takbar. Det är en ny tydligen. Jag trodde vi skulle till en annan Pechoir, men vi ska till en annan Pechoir. Det finns 3 eller 4 nu. Vi ska till den som ligger i Gare de l'Est, eller på Gare de l'Est, för att vår kompis Justine har ett märke som heter Cocktail Brut. Följ dem på Instagram. Mm. Och de säljer bland annat vintage-grejer och lite så här småmärken och så. Och hon har en pop-up på den baren. Så kul. Så vi ska gå dit och ta ett glas och kolla på lite kläder och så. Alltså TB när vi gick till en annan Pechoir första gången. God, jag har det på vlogg! Kolla på den vloggen! Vänta, nu går vi förbi så mycket folk, jag vill inte vlogga här. Okej, okay, kusten är klar. Nej, ja, skit i. Ja, om ni vill ha en härlig liten throwback så ska ni gå in och kolla på, vad kan jag ha döpt den till? Jag kan länka den i beskrivningen. Det är min video när jag vloggar när jag hälsar på Freja, när Freja bor i Paris, för 5 år sedan. Åh oh, gud, vad 5 år sedan! Alltså, det var då vi bestämde oss för att flytta hit tillsammans efter gymnasiet. Och då går vi till en annan Pechoir. Och det där byxor spricker. Ja, och hittar två killar. It's a must see. Men vi ska till en annan nu alltså. Och jag kan filma våra outfits. Freya's at the Grand is wearing min klänning från With John. En fin jeansjacka från vänta, stanna. Urban Outfitters. Och sandaler som ger mig spansår som fan. Aj, aj. Och en Celine-påse. Jag har på mig en kjol från Other Stories. Och en tröja från Nike. Eller Nike, jag har aldrig fattat. Frejas jacka från Other Stories också, va? Mm. Mina nytvättande. Alltså det här är, jag har aldrig förstått det här. Dina alltså, ben ser så bruna ut också. Med de är vita. Men jag har tvättat mina gympaskor idag. Alltså de glänser, de skiner. De är så fucking vita. Och min nya Prada-väska som vi kan ge en liten side-note. Den spontant köpte jag häromdagen. Det var inte meningen. Jag köpte den på min favorit vintage-butik som ligger nära oss. Och jag brukar gå, eller så vi är där ganska ofta, och jag brukar gå förbi när jag ska gymma. Så jag skulle det. Jag hade på mig träningsläder och allting, och killen bara, hallå, varför kommer du inte att säga hej längre? Jag bara, för att jag måste spara pengar typ. Han bara, nej men kom in. Jag bara, okej, okay, går ut med en fucking Prada-väska. Han bara, vad bra. Vad bra du kan hålla i dina pengar. Men jag är jättenöjd. Den är så fin. Passar perfekt på sommaren. Så du ska typ vara här inne någonstans. No, it's fine. Okej, jag facetimer med sin kille. Jag har inte sett på 24 timmar. Jag skojar. Ja, okej. The old trusted mask är på igen. Okej, vi tog sangria, men jag tror inte att den här kommer vara så god. God morgon, nu är jag på jobbet igen. Den här bakgrunden känner ni igen. Jag kommer göra exakt samma sak som jag gjorde i förra videon, så jag kommer inte filma så jättemycket. Just nu står jag och pressar citron för fulla myggar. Idag jobbar jag både på dagen och på kvällen.
härliga 14 timmars pass. Så alltså Paris är helt dött, för att det är Frankrikes nationaldag i övermorgon, tror jag. Så jag antar att de flesta har åkt bort på weekends liksom. För det är verkligen ingen här, så jag hoppas att det kommer att vara jättelugnt på restaurangen idag. Oj, nu har jag glömt att vlogga. Senast jag vloggade var igår morse. Det var, hände en härlig grej igår kväll när jag skulle räkna kassan. Så saknades det 10 000 kronor. Man bara, fantastiskt. Och det blev lite kaos, jag var tvungen att ringa mina andra kollegor och fråga vad jag skulle göra och sånt. Men det verkar som att, alltså det är förmodligen ett problem, liksom en bugg i systemet. För att det är helt omöjligt att liksom 10 000, alltså att folk skulle ha tagit springnota för 10 000. För det händer typ aldrig att någon tar springnota. Eller att liksom någon har stulit pengar, för vi har inte så mycket cash liksom i på restaurangen. Så att jag hoppas att det löser sig. Idag är jag ledig och det är fantastiskt väder ute. Så klockan är typ 2 och jag har suttit hela förmiddagen och solat. Har smörjt in mig mycket med solkräm, men jag känner verkligen att jag har bränt mig ändå. Och nu äter jag en stor skål med frukt, ananas, banan och persika, med nektarin. Så gott, så trevligt. Oj jävlar. Jag sitter topless, det är därför jag filmar väldigt så här. Men ikväll så ska jag äta middag med min kille och sova hos honom, tror jag. Och sen imorgon är jag också ledig. Så jag vet inte vad jag ska göra då, det ska nog inte vara så bra väder. Jag har massa grejer jag måste göra. Jag har kommit in på min utbildning som jag vill, eller som jag ska plugga i höst. Eller inte utbildning, det är 30 poäng i ekonomi på distans. Så att jag måste beställa massa böcker, det kommer kosta 1 miljard. Och sen ska jag göra lite andra grejer, så. Här är vi, Freja. Säg hej till vloggen. Alltså det här är det trevligaste någonsin, att vi har två balkonger som man kan sola på. Annars hade det blivit fight. Lite svårare att sola baken. Men we make it work. Nu har jag gjort en liten sen lunch som är fetaost, tomat, gurka och lite quinoa under. Har inte rört mig ur fläcken. Alltså det här må ju vara tråkigt content, men jag lever mitt bästa liv just nu. Så är det? Jag vill välja bil. Ja. Det är väl klart. Så där, nu är klockan 5 och jag tänkte göra någonting vettigt med min dag. Så jag är på väg till gymmet. Jag har min fruktansvärt fula t-shirt som vanligt. Inget vänligt. Alltså jag måste investera i lite nya träningskläder. Eller om något trevligt märke kan sponsra mig. Alltså dagar som det här, när jag bara är ledig och liksom inte gör någonting riktigt, är typ när jag verkligen inser hur mycket jag älskar Paris. För att, alltså, jag bara wow, ser ni hur fint det är? Oj, nu går jag mitt i vägen. Hoppsan hejsan. Va? Nej, men bara det faktum att när jag gjorde exakt samma sak i Sverige så kändes det inte lika nice. That makes no sense. Fun fact, i Frankrike så måste man ha handduk på gymmet. Jag tänkte inte igenom det här så himla väl, för att jag tränade ju nu efter att jag solat hela dagen och alltså är helt indränkt i solkräm. Så att det blev väldigt geggigt och inte så himla behagligt. Men nu ska jag hem och ta en, alltså det är så himla fint. Nu ska jag hem och ta en dusch. Jag är lite hungrig dock, men jag vet inte, jag har ingen mat hemma och ikväll så ska jag som sagt förhoppningsvis, om man inte ändrar sina planer, vilket han tenderar att göra ibland, äta middag hos min pojkvän. Så att jag vill ju inte äta middag, klockan är typ 6:30 nu. Så jag måste vänta. Problem. Så jag kommer bara ihåg att vlogga när jag är på väg någonstans. Men nu har jag tagit en dusch och tvättat håret och bytt om och ska ta metron till min kille. Och därför har vi lilla maskis redo. Åt även lite pesto chips som after workout snack. Fantastiskt näringsrikt. Alltså det är helt sjukt hur moderna de är och fortfarande använder såna här biljetter. Här börjar jag.
Alltså, det positiva med att ha mask är ju att äntligen så kan jag mima till all min musik på offentliga platser utan att folk ser. Det är fantastiskt. Känner du? Ja. Och oss. Med tonkul. Den här koppen är så fin. Mm. Hej, hallå från hemma hos mig. Jag... är så trött. Nu har jag kommit hem. Klockan är typ 6. Jag har sovit hos min kille. Vi åt Donken takeaway. Fantastiskt. Kollade på en ny serie. Eller inte alls ny. Vi kollade på True Detective. Men vi började på den liksom. Men den är inte ny. Väldigt bra. Rekommenderar. Och sen i morse så åt vi frukost. Jag filmade det också. Sen gick vi åt asiatiskt. Men det blev så drama. För att... eller ja, det är min överreagerande pojkvän då. Men de glömde bort hans rätt. Så vi delade bara på mitt liksom så här raviolis. Men det är ju inte jättemycket. Och sen så när han gick och frågade och bara, ursäkta, var är min mat? De bara, vadå, vad har du beställt? De hade helt glömt bort den. Och sen så bara, men nu har vi stängt köket så nu går det inte att få någonting. Och man bara... Alltså klockan var typ så här 15.02 så de hade väl stängt köket 2 minuter innan. Man bara, men ni har glömt bort hans mat och nu sitter vi här och är hungriga. Ursäkta? Så konstigt, så otroligt. Han fick damp för att fransmän gillar ju att bli arga. Så då gick vi därifrån och gick hem och kollade på ett avsnitt till av serien. Och nu har jag kommit hem. Idag är det Frankrikes nationaldag men jag ska nog inte göra någonting. Det är liksom tisdag så det är inte så att det är värt att gå ut. Och imorgon så jobbar jag. Och just det, jag vill också passa på att visa lite bättre min nya väska för att jag är så himla nöjd. Den ser då ut så här. Det är en liten beige sån här nylonväska från Prada. Och den är med silverdetaljer. Och så står det Prada här på som jag tycker är väldigt fint. Och det här är då en väldigt populär modell, så att ni har ju redan sett den förut. Men jag tyckte det var så gulligt för den är väldigt liten. För att mina andra väskor är så himla stora, så att den här är så här perfekt för den är en somrig färg. Och den är inte så stor, så att man kan liksom ha den som vardagsväska. Och det här är en modell som är revisited, typ, eller vad man kan säga. Ja, re-edition från en väska som gjordes 2005. Så den här är typ ganska ny, men... samma modell som de gjorde 2005, om ni fattar. Och den köpte jag då på butiken Irregular som ligger här i 9:e arrondissementet. Till er som undrar, det är min favorit vintagebutik. Och den kostade 450 euro. Så mycket mindre än vad den kostar nytt. Och den är ju typ i ny skick, men fortfarande inte riktigt vad jag borde spendera på mina pengar på. Men, sånt är det. Ja, nej, det blev ju inte så himla fancy middag. Fett gott dock alltså. 10 av 10. Hallå i stugan, jag har inte filmat på några dagar. Jag vet inte ens när jag filmade senast. Men mitt liv är väldigt repetitivt at the moment. Just nu så är det väldigt mycket att jag jobbar. Och sen så går jag hem och sover. Och sen så jobbar jag. Och sen så solar jag på balkongen. Eller om det är dåligt väder så kollar jag på serier. Eller så sover jag som min pojkvän som nu... det här är hemma hos honom, väldigt fin bakgrund till en video faktiskt. Jag kanske borde börja filma här istället. Men nu ska jag gå och träna. Jag har på mig träningsoutfit. Igår så var vi på en så här parmiddag igen. Jag berättade om det i min förra vlogg tror jag. Att min pojkvän och hans kompisar gör så här parmiddagar, typ som 7:30 hos mig. Förra gången var det... min kille som gjorde det och den här gången så var det den sista. Och det var då hans kompis och vi är då 4 par. Så 8 stycken. Så nice deras lägenhet. Liksom, jag är så ovan vid att se lägenheter som är större än ett rum liksom. Och de hade 2 rum så det var helt sjukt.
Men det var jättekul, det var mexikanskt tema. Så gott, de hade gjort hemma, gjorde tacos och allt sånt där, super, super gott. Idag är jag lite trött då, men jag ska ändå gå och träna för att jag inte tränat på ett tag. Sen ikväll jobbar jag och sen så ska jag nog sova här igen för att imorgon är vi båda lediga på förmiddagen, sen jobbar jag på kvällen. Det är mina planer. Vad kan jag berätta mer? Det har ändå hänt lite saker sen sist. Jo, nu från och med på måndag så inför de att man måste ha mask på alla offentliga lokaler inomhus, inklusive då restaurang. Och det var typ så här innan, men sen så jag vet inte om vi bara slutade på vår restaurang för att vi inte orkade, eller om de tog bort den regeln. Men nu måste man i alla fall, alltså nu måste man måste ha mask inom, gud, kan jag inte prata. Man måste ha mask inomhus i alla fall, och jag är så otaggad på att behöva ha mask på mig i liksom 12 timmar i sträck när jag jobbar dubbelpass. För att vi är ju inomhus, liksom vi går ju ut och in hela tiden, så då måste jag ha mask på mig hela tiden. Sjukt otaggad på det. Vad mer, jag och min pojkvän försöker komma på vart vi ska åka på semester. Eller först och främst så försöker vi lösa att vi ska kunna ta semester, för vi jobbar ju tillsammans. Så att det blir lite komplicerat om båda vi ska åka bort, eftersom att båda vi har liksom höga, jag har inte en hög post, han har en väldigt hög post, jag har en lite hög post. Om båda vi är borta så lämnar vi alla servitriser i skiten typ. Så det måste vi lösa på något sätt. Det blir nog att jag åker 6-7 dagar och han kan vara borta i 2 veckor, men då måste jag komma tillbaka och jobba. Men problemet är också att vi typ inte vill åka någonstans, just att man måste ha mask. Eller liksom inte bara mask, det låter som att det är världens största problem, men så här, jo det är typ det, alltså det är sommar. Det fattar ni, det, när det är 35 grader då vill man inte ha en mask på sig, alltså det går inte. Som jag sa i min mukbang så tänkte vi först åka till Italien, men de verkar också ha väldigt strikta regler med sånt, alltså man måste till och med ha på sig på gatan i vissa städer. Och det är inte så kul, alltså då är det så här, ska man ens åka på semester då om man måste följa massa regler hela tiden? Då kanske det är värre att spendera de pengarna på något annat. Så sen tänkte vi, eller helt spontant, så han bara, Island! Jag bara, what? Var kom det ifrån? Så vi har kollat lite på att åka till Island. Det ska tydligen vara väldigt fint på sommaren. Det hade inte jag riktigt väldigt koll på alls, men jag läste på och de flesta aktiviteterna är bra att göra på sommaren. Så det skulle vara kul. Dock måste man ta ett test när man landar i Island, på Island. Och om man skulle ha viruset så får man sitta i karantän i 2 veckor. Och då blir det ett problem om vi bara tänkte stanna i 5 dagar typ. Så det är liksom ett alternativ. Sista alternativet, eller ett av flera, är att vi åker till Sverige och kanske typ Köpenhamn några dagar. Det skulle vara jättekul, det blir såklart billigare för att de kommer bo hos mig. Så det skulle man kunna göra, men det blir inte riktigt semester, alltså om jag åker hem. Och jag var ju hemma i 3 månader, så att jag känner inte riktigt ett behov av att åka till Sverige, samtidigt som det skulle vara jättekul att visa för min pojkvän. Sista alternativet är att bara åka till typ Bordeaux några dagar, alltså liksom stanna i Frankrike. Och sen åka på semester senare på året när allt har lugnat sig. Men problemet är att jag har kommit in på min kurs i höst, vilket är så kul. Och den är ju på heltid. Just det har hänt massa saker. Jag bara nämnde det superkort i ett annat klipp. Men jag har kommit in på en 30 poängs kurs på distans i ekonomi på Uppsala universitet, till er som vill veta. Och min plan är ju att fortsätta jobba på heltid också som manager. Och det kan bli stressigt. Jag vet inte hur det ska gå. Men så då kommer jag nog inte ha tid att resa i alla fall. Det är liksom en låg prioritering. Så det är därför jag vill åka innan kursen börjar. Men nu ska jag gå och träna och sluta babbla. Så häng med. Alltså en fundering med tanke på masker inomhus. Hur blir det med gymmen? Det måste jag kolla upp, för att alltså, om det är, om, nej det går, man kan inte ha mask när man tränar. I så fall kommer jag inte träna på väldigt länge. Alltså, den här dagen blev så onajs nu. Jag gick hem från gymmet, jag gymmade här nära där min pojkvän bor. Så bestämde jag mig för att promenera hem för att det är så fint väder och det tar typ 40 minuter. Och på vägen hem så handlade jag massa mat.
Jag gick in på Marks & Spencers, vilken är en av de få butikerna som har halloumi. Jag har letat överallt typ, men verkligen inte hittat. Så jag köpte det och så köpte jag massa grönsaker och allt sånt där för att jag tänkte göra min favoritsallad. Skittaggad på det. Kommer hem, inser att vi inte har någon elektricitet. För att, jag vet inte, den slutade funka igår. Men då åkte jag till jobbet direkt på morgonen så Freja skulle fixa det. Och så kom aldrig elektrikern typ. Så vi har fortfarande ingen elektricitet. Så jag kan inte laga min mat. Och jag kan inte lägga ingredienserna i kylen för att kylen funkar inte heller. Så det blev otroligt komplicerat. Jag har liksom gått hela vägen hem också. Bara för att ta en dusch. Och sen ta med mig all mat. Och gå hem till min pojkvän igen. Och så ska jag laga min lunch där istället. Och jag har liksom inte ätit någonting idag. Klockan är typ 2:30. Jag håller på att dö. Jag är så himla otaggad. Och jag börjar jobba klockan 5. Så jag har typ en timme på mig. Alltså, fantastisk outfit jag fick på mig. Det är så himla varmt så att jag var tvungen att sätta på mig ett nattlinne direkt när jag kom hit. Men ja, då står jag här i min killes kök och väntar på att han ska ringa mig. För att jag vet inte hur man använder en gasspis. Man bara, vuxen tjej. Nej, men jag har faktiskt aldrig lagat mat med en gasspis. Och det är det enda han har. Alltså sånt här. Här är jag, min quinoa som inte kokar. Så att jag väntar på att han ska ringa mig för att jag vågar inte göra någonting som gör att jag bränner upp hela byggnaden. Okej, nu är det på gång här. Jag håller på att förbereda salladen. Här har vi halloumi. Jag har lyckats... Det här är fint. Jag har lyckats få igång gasen. Jag vet inte om det här är så himla säkert. Yes. Tada! Alltså det här är verkligen den simplaste och godaste salladen man kan göra på sommaren. Jag kan skriva ingredienserna i beskrivningen om jag kommer ihåg, annars så är det bara att påminna mig i kommentarsfältet. Nu ska jag äta den här snabbt och sen måste jag, eller jag kommer inte äta upp allt det här, men sen ska jag till jobbet. Jag hade tänkt att ta med mig en matlåda, men jag hittar inga matlådor i det här hemmet, så bon appétit! Mm. Alltså ni skulle bara veta vilken lyx ni har det där hemma som har halloumi i mataffären. För det finns inte här och jag förstår inte. Alltså det är det godaste som finns. Så där, nu ska jag gå till jobbet då. Jag hann äta i lugn och ro. Jag kollade på Bianca Ingrossos senaste vlogg. Inte för att det är en person som inspirerar mig. Så då såg jag att hon har köpt exakt samma väska som jag. Och då blev jag lite ledsen. Tyckte jag var tråkigt. Men hon betalade fullpris och jag köpte min för halva priset. Men det är samma väska. Fast hon har en liten sån här grej här. Men samma färg och allting. Inte för att så här, vi kommer någonsin synas tillsammans och ha samma väska. Och den här är ju redan väldigt ooriginell. Eller alltså den är ju väldigt mainstream. Så att det är inte så att jag bara, what, vad sjukt att vi har samma. Men det är exakt samma färg och allting så det är väl lite trist. Men jag älskar den ändå. Puss puss! Okej, god morgon. Nu så tänkte jag avsluta den här vloggen för att jag håller på att redigera det jag har filmat hittills och insåg att det blev ganska mycket. Jag trodde inte jag hade filmat så mycket, men jag har å andra sidan vloggat i typ en vecka så att det adds up. Därför tänkte jag avsluta den här vloggen nu. Jag hoppas att ni har tyckt om den. I sådana fall får ni jättegärna ge en tumme upp så att jag fortsätter att motiveras att vlogga här i Paris. Och glöm inte att prenumerera på min kanal. Så att ni inte missar nya videos. Och kom ihåg att följa mig på Instagram också. Där jag uppdaterar flitigt från Paris. Så med det så avslutar vi den här vloggen. Så hörs vi i nästa. Puss!